Jag heter Eivor Folkesson och tillhör Vadstena lokalavdelning i Östergötland. Berätta hur det kom sig att du kom i kontakt med kommunen för första gången. Ja, det var i samband med att jag var sekreterare och så småningom även ordförande i lokalavdelningen. Och vi söker kommunalt stöd för bland annat våra barnverksamheter men också för den skidanläggningen Ombergsliden som vi äger och driver. Ja, vad spännande. Kan du berätta mer om den här skidanläggningen? Ja, den ligger på Ombergs norra sluttning och den startades och gjordes i ordning av Friluftsfrämjandet på 1940-talet. Och sedan dess drivs den och ägs av Friluftsfrämjandet. Så det är ett kulturarv vi har att förvalta. Vi har stora delar av omgivningen till vår skidanläggning är naturreservat. Och med tanke på det så har vi ju nära kontakter med Länsstyrelsens naturvårdsenhet som vi har att förhandla med om vi behöver göra saker. Fast den själva backen inte är ett reservat så ligger det så nära reservatet så att allt vi gör måste vi prata med dem om samråd innan. Så då har ni kommit i kontakt med Länsstyrelsen också? Ja. Hur har kontakten varit där? Väldigt bra får jag säga. De har bytt tjänstemän några gånger under min karriär men det har hela tiden fungerat väl. Bara vi frågar och pratar med dem så brukar de vara tillmötesgående. Vad roligt. Mm. Ja, sen nämnde du att du var ordförande i lokalavdelningen också. Mm. Och där att ni sökte aktivitetsbidrag. Just det. Mm. Och när jag började engagera mig politiskt också för 20 år sedan, kanske det är nu då. Så mitt första ärende där var att försöka sänka åldersspannet för att få aktivitetsstöd från kommunen. Från 7 år som det är i de flesta kommuner, från 7 upp till 25 eller 26 år är det vanliga. Men jag tyckte att vi skulle sänka ner till 5 år och så kapa uppifrån istället. Och det gick bra i den nämnden så att vi numera har vi aktivitetsstöd från 5 och upp till 21 år. Vad var anledningen till att ni ville sänka åldern? Jo, men vi tyckte att vi hade så mycket verksamhet för 5-åringar och 6-åringar med skogsmuller till exempel. Och sen att kommunen kanske inte behöver ge stöd till vuxna som är över 20 år. Jag förstår. Sen var ni engagerade i att ta fram en friluftsplan också i kommunen. Ja, just det. Vi har i kommunen anställt en friluftsansvarig tjänsteman och det beslutades att genom faktiskt mitt politiska engagemang att kommunen skulle skriva en friluftsplan. Och då blev vi ombedda att vara med i förarbetet och så småningom också i en referensgrupp. Och sen så tog vi oss för att svara på den första förslaget också, så kallat remissvar. Och kommunen har varit väldigt tillmötesgående och tycker att det är bra och intressant att vi engagerar oss. Vad bra. Du har ju du sitter ju på 2 stolar här lite grann. Har du fått någon särskild nytta av dina erfarenheter från politiken i ditt engagemang i Friluftsfrämjandet? Ja, men jag har ju det. Dels personliga kontakter med både politiker och tjänstemän på kommunen och dels då att jag kan liksom relatera till, alltså vägarna in i politiken är lättare då in i beslutsfattande rum så att vi kan driva friluftsmiljöfrågor den vägen också. Är det något särskilt du skulle vilja skicka med som ett budskap eller tips till någon som är engagerad i en lokalavdelning men som inte har så bra koll på det här med hur kommunen funkar? Ja, men alltså det är inte så svårt. Därför att framförallt tjänstemännen på kommunerna brukar vara tacksamma för att vi intresserar oss för deras arbete. Och då gynnar ju vi varann så att säga. Så att du tar gärna kontakt direkt per telefon eller gå upp och knacka på och fråga vem som är ansvarig för friluftsfrågor till exempel. Och hör, har ni skrivit om friluftsplan i den här kommunen eller kan vi hjälpa till? Det kan vara en idé. Sen finns det ju
många kommuner som har så kallade medborgarförslag, då kan man ju som privatperson skriva ett sådant förslag att vi tycker att man ska skriva en friluftsmiljöplan. För då lyfter man friluftsfrågorna, och det är också i tiden idag eftersom vi har fått lite mer pengar till kommunerna från staten för att just skriva friluftsplaner. Vad är det som är bra med att kommunen tar fram en friluftsplan, tycker du? Jo, alltså då har vi ju ett sätt att kunna påverka så att man sparar miljön för vårt friluftsliv. För idag när man bygger mycket, exploaterar mark till bostäder kanske framför allt, men också att man fortsätter att bygga ut vägar och sådär, och kanske ryker våran skogsmulledunge innan vi vet ordet av, och det är så dags då att börja protestera. Får man vara med i planeringsstadiet så har man möjlighet att påverka tidigt. Bra tips. Tack så mycket.